Du har laddat ner det där. Nu är vi spelar nu. Hallå ja. Sven. Det är Levlingsäng då. Kors och tack. Yes. Med kors. Emery. Min lilla gulling. Vi ska svara på frågor. Alltså jag har ju aldrig svarat på frågor när jag gör liksom det här. Så det kommer bli jätteroligt att försöka svara på frågor medan man springer. Jag kan inte springa och titta samtidigt, så jag kommer springa in i allt. Det hör till. Det gör man ändå. Ja, men precis. Det gör man ändå. Du får också svara. Det gör vi liksom. Ja, okej. Okay. Ja. Frågan är... Hoppa mig med. Något. Ja, vad är första frågan då? Ja, den är... Nu ska vi se. Jag ska försöka... Springa samtidigt. Vilket är det bästa stället du vet i SSO? Oj, vilken svår fråga. Alltså jag har ju hur... Alltså den är ju jättesvår för man vet ju inte liksom vilken. Alltså man har ju säkert fler. Mm. Alltså jag försöker typ tänka men jag kan inte komma på... nu nej. Något sådär specifikt. Alla ställen har ju sin charm. Ja men precis. Har de ju. Men om man nu skulle tänka på typ så här hösten. Men jag så... skulle nog ja, men jag tänker att jag skulle nog säga där vid typ Steve som Marley och Silverglade byn. Ja, och galoppbanan och hela den rundan liksom tycker jag är väldigt mysig. Den är ju väldigt liksom god. Men sen Sydhoven är ju också väldigt mysig, men man är ju väldigt sällan där. Ja, det händer ju ingenting där. Man har sina tävlingar men sen är det ju inte så mycket mer. Nej. Nej men alltså, om det nu skulle vara någonting typ hösten, då är det god. För där är det väldigt höstlikt liksom. Mm, det är jättemysigt ju. Ja. Jag gillar Valledalle också. Ja, vi bor ju där. Valledalle, vi säger alltid Valledalle. Yes. nu ska vi se, ska jag inte springa in i träd här? Nej. Har ni några djur IRL? Ja. Yes. Det har. Jag har en kanin som heter Spader. Spader, lilla Spader. Ja. Jag har en kissekatt som heter Findus. Mm. Sen har jag även två hästar, men de är hemma hos mina föräldrar. Och det är två islänningar. Den ena heter Rodney och den andra heter Vinor. Vinor är min häst, medan Rodney är min mammas häst. Så det är det. Men han bor där. Mm. På tal om det, vi satt faktiskt så att... Alltså det här är ju helt sjukt. Medan du var borta, liksom iväg, så bara... Ja. Tänk att bo på Gotland! Nej men gud, vem var det som sa det? Det var jag. Jag fick var det liksom, du som sa det? Ja, jag fick en sån här snill blick. Jag kan säga att det är helt fantastiskt. Alltså jag trivs ju så bra på Gotland när jag väl är där. Men det är typ 20 år sedan jag var där. Du får komma hit. Ja. Du får komma och hälsa på. Nej men alltså tänk att ha typ ett sommarställe. Eller typ, för jag satt och tittade på typ lägenheter. Men De är billiga jämfört med vad de gör här. Men jag kan tänka mig att det är svårt att hitta lägenheter. För det är väl många som vill bo där antar jag. Eller är det inte? Ja gud ja. Det är många. Jo, det är det. Det är väldigt svårt att få tag i bostad. Ja. Är det här på Gotland. Just nu är det. Och sen är det ju väldigt dyrt. Men det är ju egentligen dyrt, jag tyckte det var billigare. Vad sa du? Jag tyckte det var billigare. Vi satt och tittade på... Är det Helsingborg? Ja, det är billigare än i Helsingborg. Alltså Gotland. Say what? Är det sant? Ja, jag satt och tittade på så här hyreslägenheter. Man bara sa, okej, ska man hyra en lägenhet? Jag har så... Men jag tänkte att man skulle köpa. Ja, både det är billigt. Alltså jag satt och tittade på Hemnet och bara en trerummare ligger på typ 4 miljoner. Jag bara, ursäkta mig, en trerummare här. 4 miljoner, det är billigt. Ja, alltså jag tänkte så här, när om vi nu skulle hitta lägenhet här och köpa i Helsingborg. Mm. En trerummare här skulle gå på minst 6 miljoner. Så jag tyckte liksom att... Det men jag är ju rolig här. Jag har inte tagit alla tävlingar här.
Nej, jag märkte det. Det var strängt till Sofia. Jag bara, varför? Eller Sofia eller vad det heter. Jag var helt inne i... Jag var duktig och följde efter dig. Du bara, jag är jag som bara, en svans. Jag följer. Ja, jag följer strömmen. Oh, jag bara märkte när jag skulle ta alla tävlingar. Jag bara, men hallå, jag har två kvar här. Nu ska vi se. Ska jag försöka springa samtidigt? Det här kommer inte bli lätt. Nu ska vi se. Vad önskar ni SSO ska göra för att göra spelet bättre? Det var min man som faktiskt svarade på den. Eller ställde den frågan. Åh. Oh. Martin, vilken jobbig fråga. Vadå, lite utmaning? Den är skitsvår. Ja, det behöver man egentligen. Men vad fan, jag får sluta svära. Jag svär alldeles för mycket. Hör till ibland. Ja. Alltså helt ärligt, jag vet inte vad som skulle kunna göra Star Stable bättre. Ja, jag tycker alltså, det är väldigt bra som det är nu. Men sen, jag skulle ju tycka det var kul om man kunde få lite mer huvuduppdrag och kanske lite nya områden. Ja, att det låser upp liksom mer. Det finns ju liksom ett slott som man gärna vill komma in i, men det är ju stängt där liksom. Det är den vi går med. Ja. Och sen hade det ju varit kul om det ändå kunde regna i Star Stable och... Men jag förstår ju att det är väldigt svårt att fixa också. Ja, gud ja. Men man ska ju kunna... Vill man inte ha det på så ska man ju kunna stänga av det. Men ja, jag vet men inte. Jag tycker ändå att Star Stable har... De håller måttet tycker jag ändå. Mm. Jag tycker de är duktiga. Sen är det väl vissa saker. Men det kommer det ju alltid att vara. Men ja, gud ja. Jag tycker att det är ett väldigt bra spel. Jag är nöjd. Jag är också nöjd. Bara det att man, nu när man inte har några uppdrag så är det ju lite så här, vad ska man göra i spelet? Mm. Vart vill du gå nu? Du får jag välja. Steve's. Japp, jag har inte ens varit inne och levlat idag. Nej, det är bra. Jag har sparat. Då har vi alla tävlingar, både du och jag. Ja. Yeah. Nej men alltså att man får lite mer av huvuduppdrag eller typ... Mm. Någonting, alltså typ samla grejer, leta efter saker. Ja, typ. Det hade ju varit kul. Ja. Man gör ju galen i pant. Ja, det är ju jag med. Så att... Nej, men det hade varit kul. På tal om det fick jag ju höra ifrån en youtuber, du vet hon Esme, vad hon heter. Ja, just det. Jag satt och kollade på hennes live sist. Den senaste, och hon sa att födelsedagsfirandet är egentligen i början på oktober. Fyller de år egentligen, Star Stable. Ja, det vet jag att Nemo sa till mig. Ja, och varför de har gjort en månad tidigare är för att Halloween ska ta plats nu i 4 veckor. Vad jag har hört från henne. Ja, just det. Det krockar lite då. Ja, så att nu är det här... event samtidigt. Ja, och de vet att folk älskar, alla spelare älskar Halloween. Så att troligtvis så kommer Halloween vara i hela oktober. Ja, oh, jag... Men, alltså, det hade varit så kul, eller? Ja, som jag liksom hörde ifrån henne. Men sen kan det ju liksom vara annorlunda också. Men vad jag förstod på henne så var det ju typ att... Halloween skulle ta lite mer plats i år. För att folk tycker att det är kul och det är liksom folk blir alltså folk älskar det stället liksom. Och jag tycker också om Halloween. För att säga ruskigt lätt skrämd. Så jag kommer ju skita ner mig men. Nej, det är bra. Till. Det är roligt. Hemligt. Ha. Nej, men alltså, jag vet inte. Det är skitsvårt att svara på den frågan. Som Martin... Vad var frågan? Jag har redan glömt. Ja, men det är den här som Martin skrev. Att vad skulle... Jaha, den där, alltså, vad önskar vi att Star Stable skulle ha gjort bättre i spelet? Vad önskar ni SSO ska göra för att göra spelet bättre? Så... Mindre buggar, kanske? Ja, typ. Mindre buggar, mindre konstiga, ja, skumma buggar. Och sen, vissa buggar kan vara lite komiska.
komiska dock. Ja, de är lite roliga. Men ja. Just det här kanske gör det bättre att man kan skriva lite mer grejer i chatten utan att behöva bli den här... Det hade ju varit jätteskönt. Ja, att man kan skriva liksom vad som... Nej, inte allt vad som helst, men liksom typ det man inte ens får skriva. Typ videos. Inte ens det får man skriva. Bara chatting... Nej. Eller Discord också sådär. Jag gillar inte sånt där. Det är så många... Alltså jag förstår ju varför de har... Ni är säkert de där, för 13-åringar typ. Exakt. Jag kan ändå förstå det liksom. Ja, för det kan ju sluta illa. Ja. Men samtidigt så... jag skulle tycka det var skönare, för det är jättesvårt att kommunicera på Star Stable. Ja, gud ja. Man, alltså, jag märkte det. Nu kommer jag att svära igen. Men alltså, man får inte ens skriva fan i en mening. Nej, FK... Än alltså, får man inte skriva heller, liksom. Meddelande godkändes inte. Och nu menar jag inte att man liksom... Alltså, det kan typ vara så här, bara, fan vad roligt. Det är liksom inte så här, bara, fan vilken jävla helvetes människa du är. Alltså, det är inte så där. Alltså, inte ens som svårgod. Nej, men alltså, jag kan ju skriva bara, fan vad kul. Vad, gud, jag längtar efter det här eller någonting. Ja, men inte ens det får man göra. Nej, inte så länge fan det är meningen så. Då är man olaglig. Ja, men eller hur, bästa här skriver pengar. Det får du inte skriva. Nu ska jag göra klart den här banan. Annars kommer jag totalt springa åt andra hållet. Jag är inte van vid springa in i skapen. Ja, skulle inte få mig. Jag springer alltid in i saker. Träd brukar jag springa in så. Ja, det funkar inte att springa igenom dem tyvärr. Nej, inte riktigt inte. Det hade ju varit så... skönt. Ja, verkligen. Nu ska vi se. Hur kommer det sig att du valde namnet Hayley Nightstorm? Och Esther Skybar får bli också. Esther Skybar. Men gud. Ja. Jag vill ha... Ja, börja du. Nej, men börja du. Det är okay. Bättre du börjar. Bättre jag börjar. Varför jag valde Hayley Nightstorm. Alltså jag... Så här var det. Från början till slut, typ. Om man ska göra så. Jag... vaknade en morgon av att jag hade drömt om just namnet Hayley. Nightstorm, även det. Ska vi ta kanin? Nej, jag tänker inte ta kanintävling. Jag kommer bli damm. Jag får damm på det där kaninen. Det där kan de ta bort. Nej. Jag springer vidare. Nej, men jag drömde om att jag skulle ha namnet Hayley Nightstorm. Och när jag väl drömmer om sådana saker så kan inte jag släppa det förrän jag har namnet framför mig. Så att, plus att jag har ju ett annat konto som heter Stephanie Beachchild. Men jag kände inte mig som en Stephanie, utan jag kände mig mer som en Hayley. För det är även kort, det är inte så långt. Folk kan skriva namnet utan att få liksom det här, men hur stavas det? Hur långt ska det vara? Alltså det blir kort och bra typ. Men jag kände mig mer som en Hayley. Plus att jag drömde om att jag skulle heta det. Och jag kan inte släppa det. Ja, det är ganska sjukt. Ja, just av att jag kan inte släppa det innan jag har skrivit det och liksom skapat karaktären. Det är det som är grejen. Sen är det lättare också att skriva på typ Instagram. Det är jättesvårt att skriva liksom själva Stephanie Beecher, för det blir så långt. Och då blir folk liksom jo, såhär, det blir ju det. Hur ska det uttalas och sådär. Det här är liksom mera typ, det låter som ett svenskt namn. Hayley Nightstorm. Och det, ja, det gör det faktiskt. Det är inte för att typ kopiera Hayley Rainstorm. Det vill jag inte säga. Utan jag tyckte bara att namnet passade perfekt. Bara på en poäng. Så kan det vara ibland. Ja. Men just komiskt om att jag faktiskt drömde om det. Ja, det är rätt men sjukt. Verkligen. Jag tycker det är ett jättefint namn du har. Ja, gud ja. Ja. Vad tänker du med ditt namn då? Ja, vad ska jag säga? Alltså, jag tog det jag tyckte om. Jag hade inte som du att jag drömde om det. Utan nej. Jag bara, gud, Esther tycker jag om. Och så vill jag ha ett kort efternamn. Och så blir det Skybird. Nej, men alltså, det är jättegulligt. Inte mer än så. Nej, men det är jättegulligt. Man ska ju trivas med namnet, det är det som är grejen. Ja, trivs man inte så blir det ju liksom, Men det passar dig. Det är kort och det är bra. Ja.
Plus att liksom när jag väl, mitt andra konto som jag knappt är inne på länge, det är däremot inne på server Ice Cream Jungle. Jag är inte på Airstore på det kontot, men på det här är jag på Airstore. Där märker jag av att när jag väl är inne i grupp så hamnar liksom Stephanie Beach. Sen kommer det inte mer för att få till plats. Så då blir man såhär, det var så långt. Okay. Ja, men det är väldigt långt det namnet. Ja, det är jättelångt. Det går knappt att stava. Men det är ju fint ändå, det är ju inte det. Men hur kom du säga det namnet, att du valde det från början? Var det slumpat eller? Nej, det var det att jag hittade inget bättre namn. Och min dator plus Star Stable hemsida sa att allting annat var fullt. Eller att det liksom var taget, allting som jag ville ha. Åh, så att då sa de det att nej, men då får det bli det här namnet då. Mm. Så att det var det som hände liksom. Typ. Ja, det är det klassiska i spel tycker jag. Ja, att men man inte kan ha någonting. Ja, och sen tänkte jag så här, okej, okay, Stephanie Beachchild var liksom bara så här, ah, okej, okay, det låter som att man är lite typ bitchig ungefär. Nej, det gör det inte. Nej, jag fick typ den känslan bara, folk kommer inte gilla det här. Ja, men alltså till och med Instagram hatade mig för att jag försökte få liksom in typ SSO_Stephanie. Och så ville jag ha Beachside, det var bara det att det fick inte plats. Så då blev det så här bara, vad ska jag döpa Instagram till? Så då började jag ju tänka lite så där, och sen såg jag då hennes Instagram. Hailey Rainstorm. Och då fick jag liksom det här, kort namn, passar bra. Mm. Mm. Och sen kom då drömmen om det där, så det, bara det var typ bara sjukt. Verkligen, fantastiskt att det kan bli så. Ja, verkligen. Jag bara vaknade upp och bara, var det där en dröm eller var det verklighet? Jag vet inte. Jag ska skapa ett nytt SSO-konto. Ja, direkt. Precis. Så jag inte glömmer bort vad jag drömde om. Ja, väl lite så. Nej, jag älskar mitt namn. Det är typ det bästa. Det Nu ska vi se. Det ska försöka springa och titta samtidigt. Hoppar vi där. Och vår party får vara med idag alltså. Han har redan sprungit in i ett träd så att... han är lite plattnosad. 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 Man blir ju det när man springer i ett träd. Plattnosad. Ja, gud. Jag ska skada sig. Jag plattnosad. Ja, plattnosad. Vad jag tyckte du sa lappnosad. Ja, gud. Jag har fulla plåster. Plattnosad, lapplosad. Okej. Okay. Ja, din hjärna ville prata någonting annat. Vad är det för kämp? Nihilcrest. Det vet jag att du inte tycker om. Kan köra. Min häst kommer att bli... Frågan är om jag ska levla klart party, för nu är han i level 10. Mm. Frågan är om jag ska fortsätta levla honom så han är klar sen. Jag gillar ändå att rida på honom. Så att... Åh, den är god, den där hästen alltså. Jag gillar min också. Ja, han är så söt. Men vi kan ta en ny Hillcrest. Det är bara roligt att få kämpa om man failar lite. Det är bara kul. Folk ja, gillar gud, det. Ja, det där kämpet är ett av de svåraste tycker jag. Ja, man springer in i allting eller så hamnar man under backen och kommer ingenstans. Ja, den är bisvärmen. Den är ju jättejobbig. Åh, fan. Hur länge har du spelat SSO? Förra året började jag. November förra året. Oktober, november förra året började jag spela. Men du har väl spelat? Ja, jag har egentligen spelat, alltså för första början så spelade jag när Star Stable kom ut 2013, tror jag att de kom ut. Jag har inte riktigt koll, de har ju haft innan det här kom ut, Star Stable Online kom ju ut typ 2013 någonstans där i oktober tror jag. Men de har ju haft de här sommarryttarna och vinterryttarna och höstryttarna och de här. Ja, precis. Det spelade jag. Men jag tröttnade rätt fort för att jag fattade inte riktigt hur man skulle göra. Så jag fick lite dampa i det. Men sen när de väl kom ut med det här så spelade jag. Då var det inte jättemycket. Alltså man fick ju gasa hela tiden. Man fick inte göra som man gör nu. Så här framåt. Och så behöver man inte trycka på framåt. Utan då var det gasa, gasa, gasa. Och så stannade typ hästen. Ja, just den här hästen frustade till. Ja, typ. Nu måste jag gasa.
Man har ju kvar det i huvudet, för det sitter ju i hjärncellen, ja, att du ska gasa, men man behöver ju inte. Det sitter i muskelminnet. Ja. Men då hade jag och min mamma och pappa en shop som hette Toppa Hast. Den finns inte kvar längre. Den gick i konkurs helt enkelt. Vi var tvungna att stänga av den. Lägga ner det. Men då samarbetade vi med ett företag som heter Horses TV. TV Horses. Alltså det heter ju någonting. Jag vet inte ens om de finns kvar idag. Men då fanns de. Och då, vad jag minns, alltså jag var ju inte jätteinvolverad i mamma och pappas företag överhuvudtaget, utan jag var ju bara med liksom på sidan av typ. Och då sa mamma det att ja, vi har ett samarbete med Starstream, alltså med SSO då, då. Och jag bara, aha, vad är det för spel liksom, tänkte jag, för jag hade ju ingen aning om det då. Då hade vi ett liksom så här, litet minisamarbete. De ville veta liksom, om man kunde samarbeta och hur det gick till. Och de var lite ny på liksom, själva spelet. Då. Där hade de inte så mycket kunskap som de har nu. Nu är det liksom mycket bättre. Men grafiken då var ju sluddrigt. Det är inte som det är nu, liksom, typ HD-version. Utan då var det typ 3D. Alltså, det såg jättekonstigt. Tyckte jag i alla fall. För jag var ju väldigt liten då. Nu ska vi se. 2013. Hur fan gammal var jag då? Hur gammal var du 2013? Ja, hur gammal var jag? Matteräkning är inte min starka sida. Ja, nej. Men jag tänker, Spade, han är ju 10 och han är född 2012. Var, nej, men hallå, Starstable, de är väl... Börjar inte de till 2011? För de är ju 11 år. De firar ju 11 år nu. Ja, gud, jag var inte 2011. Jag har ingen koll på det. Det är så länge sedan. Ja, gud, men jag tror det. Det är väl 2022. Ja, men det är 11 år sedan. Ja. Ja. Nej, men det är nog 2011 jag började. Men jag hade jättemycket i skolan då, på den tiden. Så att jag tappade liksom, antingen så var det skolan eller så satt jag hemma och spelade hela tiden. Så att mamma sa det att nej, men nu får du sluta och liksom ta ett uppehåll. Så jag tog ett uppehåll ganska länge. Till 2021 började jag spela igen. Och då försökte jag komma in på mitt konto igen. Men dum var, jag skrev inte ner inloggningen, mejlen eller lösenordet. Så jag har ingen aning om vad det är för lösenord och mejladress jag har. Så att då skrev jag till dem och de bara, du, vi hade kunnat hjälpa dig om det inte hade varit så att det var lite för långt bak i tiden. Vi kan inte gå så långt bak i tiden, så att du får göra ett nytt. Men då fick jag liksom typ lite stakars från dem för att liksom typ trösta och bara, du, förlåt liksom. Du fick det ändå? Ja, jag fick liksom ett meddelande liksom. Ja, ah, nej, men vi kan inte göra någonting åt det. Det är för långt liksom bak. Men du får liksom extra stakons när du gör ett nytt konto för att liksom säga liksom förlåt, vi kan inte göra någonting. Jaha. Jag fick liksom som en liten tröst typ. Så det var det. Men det är 2011 jag började. Men det var liksom bara ett de ville liksom bara kolla med oss hur ett samarbete går till. För då var de jätteny. De kommer säkert inte komma ihåg det nu om man skulle fråga dem. Utan då skulle de bara, är det för långt bak i våran tid? Så vi har inte ens koll på det. Ja, de kanske har bytt personen som jobbade då också. Ja, precis. De var även, alltså de är ju jättetrevliga. Vad är du och härjar? Jag ser inte ens dig. Är du en ny Hillcrest? Jag är en Hillcrest. Jag gjorde... Jag har bytt test också. Har gjort. Ja, men då åker jag till New Hillcrest då. Gör det. Jag men så är det. Jag började 2011 men gjorde ett uppehåll sen. Och började igen 2021. Nej, 2020. Jag måste fråga min mona. Älskling. Det var det 2020 eller 2021 jag började Starstrubbeln? Kommer du ihåg det? 2021. Då började jag igen. 2021. Men då fick jag liksom starta om på nytt igen. Men
Det gör ingenting. Och då blev det Stephanie där då, eller? Ja, då blev det Stephanie Beachchild. Från Ja. början liksom. Men sen kände jag att nej, det är för långt, jag vill ha något kort. Och då kom då det här. Och hur, när började du spela? Ja, när började jag spela? 2019 på det här kontot. Har du till Sen konto? hade... Nej, jag har inte till, men det är borta ur systemet. Ja. Jag gjorde ett konto för flera år sedan när jag var mindre. Oj, Ja. tack. Det var en som kommenterade, eller skrev. Aj. Skrev i så bara. Och du, Ja, lämna vad var jag? grupp. Åh, gud, just det, tack. Det glömmer jag ju Varsågod. alltid. Nej, men jag skulle säga att det kontot räknas inte. Gör det inte, för det finns inte ens längre. Och jag spelade liksom inte det så jättemycket. Jag hade lite svårt för grafiken då. Och sen hade jag inte riktigt någon dator för det. Den fixade inte riktigt trycket. Men 2019 började jag, kan man säga, på riktigt. Oh, det är ändå ett rätt tag. Sen. Ja, det är några år. Eller då 2020. Alltså Jag är tyvärr det ingen snabba jag kan fråga. ja, men alltså det är verkligen det här. Men jag Jag tror har 19. verkligen ingen aning. Vi har haft kul ju, genom åren. Ja, men eller hur? Någon står i mig. Jag ser det. Trevligt. Ser ni mig? Ja då. Ja, vilket är din... Ja, den här kommer vara jättesvår. Åh Vilken är din nej. favoritras i SSO? Oj. Oh no! Den kommer vara svår. För jag har ingen aning. Shit. Har du koll på det? Nej. Alltså jag gillar de mesta hästarna i spelet. Ja. Och jag vet att vissa hästar gillar jag lite mer. Men, ja men, hafflingarna är ju jättefina. De tycker jag jättemycket om. Ja. Russen. Painthästen tycker jag också väldigt mycket om. Och även Percheron gör jag. Tjejhästen. Alltså du ser, jag har nog ingen riktig så här. Jag tycker alla raser har sin charm. Ja, man fastnar ju för På någon något gör man sätt. ju. Men jag har jättesvårt att sätta bara en. Ja. Jag gillar även den du rider på. Den är ju Ja, väldigt fina gångarter. jag födelsedagshästen. Ja. Vad är det den heter? Själaspringare. Den Själspringare. heter väl... Ja, den heter ju inte Nej, Jovigshäst. Den heter ju ja, just det. Själspringare. Den har ju sitt namn där. Men det är en urhäst. Typ. Ja, precis. Det är Hej, ju det. Det är ju en precis kopia vad det är av hej. Ja, gubben som men är. precis. Och sen den live, vad kul. Ja. Oh, hej, hej. Hennes hästgalen. Flera hästar här. Men alltså jag har ju inte speciella... jag tycker ju alla hästar är jättefina på deras sätt liksom. Men det är alltid någon man fastnar ju liksom på lite mer. Jag är ju fast vid den här partyhästen. Han heter ju Party. Jo, den är jättegod. Jag är Den är helt fin. besatt av honom. För att jag gillar färgerna på och strukturen på den. Ja, det håller jag med om. Tycker också Ja, den den är blev liksom jättefin. De har bra. gjort ett bra jobb. Verkligen. För att man kan ju matcha med vad som helst. Det är liksom inte det här bara, ja men har man en brun häst så måste man matcha med något brunt. Är det någon vit häst eller skimmel så måste man matcha med vitt liksom. Den här kan man matcha med hur mycket som helst. Utan att få problem. Så det är väl lite den. Men sen gillar jag ju alla andra hästar. Har jag ju märkt för att jag har Ja, en gud hel del ja. hästar hemma i hemstället. Så. Ja, men alltså jag gillar ju även de gamla. Ja, gud Det ja, är de har ju jättemånga sin gamla charm. jag gillar. De har sin charm. Ja, jag tycker också det. De har verkligen det. De har växt i mina ögon. Ja, absolut.
Ska vi se här. Då klickar jag bort där så jag har koll. Vad heter du IRL? Du behöver inte svara om du inte vill. Ja, gulle. jag kallas för Mandis, men jag heter Amanda. Det behöver inte säga efternamn, men Amanda, men kallas för Mandis. Det är ingen som säger Amanda idag. Utan alla... Jag säger alla... bara, jag kan säga Amanda ibland. Ja, jag svarar knappt aldrig på Amanda längre, utan alla säger ju Mandis till mig. Det är det liksom. Min mamma kallar mig för Bettan dock, men... Bettan. Ja, Bettan, men jag heter ju liksom mitt ena... användarnamn nu du. Mitt andra mellannamn heter det. Är ju Elisabeth. Och då kallar min mamma mig för Bettan. Ulli. Ja, min mormor däremot, hon kallar mig för Betty Boop. Men det är en seriefigur. Bettibop. Ja, det är en seriefigur. Ja, jag vet vilken. Det är hon, den där lilla med Ja, röd klänning. fyrkantiga huvudet typ. Eller Ja, rektangulära just det. huvudet. Och Hon är jag bara, har jag ett jättegullig. sånt huvud? Okej. Och vad heter du då? Emelie heter jag. Eller Emelie. Emelie kan man kalla mig Emelie. för. Det brukar de säga här på Gotland. Emelie, Emelie. min mamma. Jag brukar kalla dig för M ibland. E-M. Jo. M, det blir Emelie. Ha, vi startar! Gud, jag är helt inne i frågesportet. Let's go. Jag kommer fejla. Jag med. Gillar det. Jag är bara ute efter X-ben. Ja, lite same. Jag gillar inte det här. Ha! Överhuvudtaget. Men det är bra att träna, annars blir man aldrig bättre. Wow! Rätt in i balen. Oh no! Oh nej, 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 nej. Aj, rätt in där. Ja, jag te testar på att komma sist då. Me too. Gud. Ja, men alltså det värsta är ju de här bina. Jag hatar dem. Ja, det är de värsta. Oh no, förlåt. Oh no. Här kan det bli lite Jag bara, skrikande eftersom att bina. Oj. Nej, oj, hopplig, hopp, hopp, hopp. Aj. Aj. Rätt in i Oh. stocken. Ja, jag missade den stocken dock, så det var ju skönt. Du är lite mer erfaren Ah, än jag vad en hamnade i annan är. plurret. Idag klarar jag mig utan. Ellen Pappercake, jag är gulligt efternamn Men fortfarande. gud, söt. Vilken studs jag fick där. Ja, men alltså det som i sådana fall skulle vara någonting Star Stable tar bort, det är väl att man kan ta bort dimman i spelet. När man hamnar Ja, typ... det hade varit jätteskönt. Ja, lite så. Jag tänker lite det. Jag blev påskapad, höll jag på att säga. Oh no. Jag blev Skicka en anmälan. påkörd. Aj. Det var inte skönt. Åh gud. Jag vill inte bli påsprungen. Nu ska vi se. Nej tack, inte jag heller. Nej, jag säger lite så. Jag ligger efter dig. Så. Whoop Oh, snyggt. whoop. Jag klarar mig utan skador i alla fall. Så det var ju skönt. Det var det. Bina stack. Ja, men typ. Hatar de där bina alltså. Den värsta. Ja, hej. Vad har du för klädstil? Ja, menar hon då i spelet eller Jag i... tror hon menar på riktigt. Ja, så är Jag det tror också IRL så är det... Hallå, jag menar gäng... Ja, där. Bra. Jag bara, hallå? Alltså, IRL... Ja, du älskling, vad har jag för klädstil? Det vet jag inte. Nej. Allround. Alltså, jag har typ ingen klädstil. Jag klär mig lite som jag typ vill. Det man tycker är fint liksom. Ja, så typ classic. Classic. Ja, det är typ Classic. jag också. Jeans, någon tröja. Ja, ibland har Lite jag sådär. ju... Alltså IRL så matchar inte jag byxorna med Verkar tröjan, bra. men ja, eller hur? Jag har ingen häst här. I spelet så har jag liksom det här, det måste matcha med typ utrustningen, alltså schabraket typ. Annars får jag damp.
Så tröjan måste matcha schabraket, annars får jag typ kollaps. Kollaps. Ja. Någonting måste matcha i alla fall. Ja, typ. Att det ska bli en snygg outfit. Ungefär. Tävlingen här nere då? Mm. Eller har du gjort den? Nej, jag är som sagt, jag loggar in när du loggar in, så att jag har precis alla. Good, good. Nej, alltså klädstilen är ju svår. Alltså jag är ju typ klassik. Jag går med mjukisbyxor när jag är hemma. Mm. Jag är lite så. Ska jag ut så är det väl ja, jeans eller finbyxor. Lite så. Men vad liksom. Har du för färger då? Det är kanske lättare att svara på vad du... Alltså vad färger? Färger typ. Just nu har jag en rosa, ett rosa linne. Just nu. Men alltså jag går ju med alla olika färger. Jag är väldigt så här regnbågsfärgen typ. Ja, härligt. Så det är lite det jag har. Jag är inte liksom där svart och grå, utan jag är mest glad i färger. Typ. Jag har min lilla egna stil. Som det har vi alla. Ja, men precis. Tur är väl det. Ja, men inte bara, men jag kan matcha med dig. Okej. Och... Det hade man ju när man gick i skolan förut. Ja, för... gud ja. Då ville man gå med samma kläder som sin bästis. Ja. Komiska alltså. Men det har man inte längre. Nej, inte precis. Men man kan ju se det när man är ute och kör eller sådär. De slutar skolan eller så, så ser man två kompisar gå där med precis samma kläder. Man bara, men gud vad mysigt. Bara, hej, samma klädsel. Ja, alltså man minns verkligen hur glad man var. Man var verkligen best friends liksom. Gud ja. Ja, jag tänker inte fila på den här. Nej, det orkar man inte. Jag har redan failat två gånger, men... Vilken level är din häst nu? Level 10. Mm, han är på väg till hårt på häst. Nice, då har du kommit en bit, ja. Ja. Min är precis i början. Ja. Okej, fokus. Ha! Jag hatar de där balarna. Man kan inte springa igenom alltså, balarna. Att den här behöver man ju ha fokus på. För misslyckas man så... Ja, då får man börja om. Det är ju inte kul. Usch. Nej, då får man börja om från början. Här är någon som rider på en urhäst framför mig, ser jag. Tror jag. I see. Någonting som hade varit kul med Star Stable, det är om man kunde bygga typ egna banor. Ja, gud ja. Absolut. Det hade varit lite mysigt. Eller att man kan få... typ in... hade jag gärna velat haft in i spelet. Ja, det är med. Eller att man liksom, ska man byta hemstall till exempel, att det ser annorlunda ut när man går in i sitt hemstall, man bor någon annanstans. Det hade också varit helt roligt. Ja, det hade varit en dröm alltså. Ja. Det hade blivit mer personligt. Precis. Då tror jag, då hade man nog fått ett litet mer favoritställe ändå. Ja, lite så. Eller att man... Ja, men fast man kan få det ändå, men... Ja, gud ja. Eller att man får bygga sitt eget hemstall, alltså typ inreda det själv hur man vill ha det. Det hade också ja, varit. Ja, det hade också varit kul. En grej som hade varit kanonbra egentligen, det är att man typ, du vet när man typ rensar sin garderob i spelet. Och så måste man gå ut och sälja varje gång, att det hade kunnat vara det typ globala. Typ. Ja, alltså du ser, man kommer på i efterhand. Ja, gud ja. Man vet ju att det finns saker. Ja. Som man har tänkt på. Men när man väl får frågan, då blir det så här, gud, nej, jag vet inte. Eller att man hade en frisör i typ spolspilten, så man kan byta frisyren i hemstallet, så man inte behöver springa. Det är också en grej som finns. Ja, det hade ju varit skönt också. Men jag tycker det är lite mysigt att springa till dem där. Ja, gud ja. Hur startar du helst veckan? Vilka bra frågor. Ja, gud ja. Det är från en och samma person. Ja, men det är ju bra frågor. Hon heter... Nu ska vi se... Ska jag försöka springa samtidigt? Hon vill inte vara anonym då, eller? Nej. En väldigt bra fråga. Vi har fått väldigt mycket frågor från henne också. Ja, det är bra. Frågna följare. Ja, gud ja. Det är jättekul att ni kommer med frågor. Alltså, det är bara att skriva mer. Det är liksom bara jätteroligt. Nu ska vi se. Gjorde jag... Nej. Oh.
Jag kom faktiskt upp beundrad med ermitens stuga igår. Så jag Gud var, vad skönt. Ja, jag var jätteglad. Jag var bara äntligen klar med honom liksom. Ja, han gubben. Ja, han som pratar så jäkla mycket också. Ja, hur vill man starta, eller hur jag startar veckan? Alltså, jag har inte så mycket, som att jag går hem och jobbar inte just nu. Hade jag jobbat så hade jag liksom startat dagen med att gå upp, äta frukost, klä på mig och sen liksom gå till jobbet. Men nu jobbar inte jag. Utan nu sitter jag ju hemma, men just nu har jag fått en sån här dygnsrytm att man sover på dagen och vaken på natten. Jag ska försöka tillbaka dygnet nu igen. Ja, den är jobbig. Men startar jag dagen, jag måste starta dagen med en kopp kaffe. Annars är jag jättegrinig hela dagen. Annars är dagen helt förstörd om jag inte får dricka mitt morgonkaffe. Så det börjar jag alltid med. Och sen sätter jag mig vid datorn och spelar med mina vänner och klubben. Mm. Det är det bästa som finns. Håller med. När man har sällskap. Det är så tråkigt att läbbla själv, har jag märkt. Man sitter ja, helt det tyst det. Och bara... Det är mycket roligare när man är tillsammans. Ja, gud, det går så mycket fortare. Och man har så roligt och man garvar när man slår i någonting. Och är det ja, så att man liksom är själv så är det så här... Ja, det här var ju roligt. Tråkigt. Jag kan gå och lägga alltså, mig jag alltså, jag är ingen emot att levla själv så egentligen. För jag älskar ju att levla. Ja. Men jag kan... Alltså, det blir ju tråkigare, absolut, det blir det. Men jag kan ju typ liksom sätta på en YouTube-video på sidan eller lyssna på musik samtidigt. Om inte ni är inne. Men det är ju självklart, det bästa är ju att prata. Mm. Tycker jag. Åh oh, gud, hon hade... Åh, det är ju hon! Du har löst den. Foten. Var det inte hon med käpet igår? Jo, jag måste ta hej en pant. Hej på dig! Åh gud! Hästen fick helvita ögon, vad läskigt. Åh oh, jösses ju. Hur startade du en dag? Hur startade jag en dag? Ja, eller hur startade du helst veckan liksom? Gud vad svårt. Alltså, aj. Det känns inte som att det är så jag... Alltså det är som att säga, man vaknar och nu har jag ju inte heller något jobb. Nej. Eftersom jag har flyttat tillbaka hit till Gotland igen. Ja, för det är tråkigt som hänger. Jag har inte bott här särskilt länge just nu liksom. Nej. Så att... Nej, men jag har spelat mycket. Sen har jag varit ute med min kanin och... Ja. Så att jag vet inte hur börjar dagen. Man vaknar typ det första man gör typ sätta sig och spela. Ja, det är väl typ det. Jag är ju inte den här, jag är inte den här människan som... Typ jag äter frukost på morgonen, utan jag... Så, sån är lite jag också. Jag känner mig nästan lite illamående, så jag behöver liksom vakna till innan jag äter frukost. Liksom. Du är likadan som jag, så jag måste ju, vaknar jag tidigt så måste jag typ ha cirka en timme på mig innan jag liksom ska börja äta frukost, för annars så... Kommer frukost. Ja, men man blir så illamående typ. Jag har aldrig riktigt... Nej. Alltså jag... frukost är gott, inte så. Men jag vill liksom inte äta på en gång. Nej, alltså jag måste ha en timme på mig innan jag äter frukost. Men jag kan dricka kaffet precis på morgonen när jag vaknar. Det är inga problem. Nej. Men... Nej, det är ju en helt annan sak med vätska liksom. Det kan jag också ta typ ett glas vatten eller juice. Ja, men precis. Jag kommer ihåg. Nej, men jag vet. Men sen är det ju skönt att ha rutiner. Ja, gud, ja, det är jättebra. Det är ju jätteskönt. Det blir ju så tråkigt att inte ha det på något sätt. Det är ju skönt också, men ja. Man blir ju less på det till slut. Ja, men precis. Nu är jag på väg att springa åt andra hållet. Jag kan aldrig sidoben. Jag vet, jag ska till sidoben. Men det är liksom så här, jag blir förvirrad. För jag vet inte vart det ligger. Jag försöker kolla på kartan och bara, vad ska jag? Vad är det roligaste/jobbigaste med YouTube? PS, älskar din kanal. Ja, tack. No, gulligt. Tack så mycket. Mm. Alltså det jobbigaste är egentligen... YouTube kan ju ha den här... Man måste följa deras combination. Alltså deras regler. Mm. Sen är det YouTube det här... Alltså nu kommer ju videon bli typ 2-3 timmar lång. Tror jag, eftersom att det är rätt mycket vi ska svara på och sådär. Och vi kommer svara på alla frågor. Vi kommer inte hoppa över någon.
Och då blir videon väldigt lång. Och är den mer än en timme lång så kan det ta upp mot 7-8 timmar innan den laddas upp. Alltså det är den här bearbetningen på YouTube-video som kan ta sjukt lång tid. Och sen är det lite jobbigt när HD-versionen på videon inte kommer upp på en gång, utan det kan ta flera dagar om videon är så pass lång. Så kan HD-versionen komma upp om typ 2-3 dagar efter man har laddat upp den på YouTube-kanalen liksom. Så det är lite sånt som är lite lätt irriterande. Men sen är det ju så att YouTube är ju en plattform från typ alla. Så det är många som arbetar med YouTube. Så det är lite så här. Vissa dagar har man bättre med YouTube och vissa dagar är det sämre med YouTube. Beroende på hur de vill jobba med en, ungefär. Sen är ju deras det här. Man måste ha minst 1000 prenumeranter för att få jobba med dem. Liksom tjäna pengar med dem. Typ det är obligatoriskt med 1000 prenumeranter. Och sen det här offentliga visningar. Jag har inte så mycket än. Utan jag måste ha minst 4000 offentliga visningar för att kunna tjäna pengar med YouTube-kanalen. Typ. Alltså få ett riktigt jobb med dem typ. Ja, jag förstår. Men jag tänker vad jag... Det känns ju ändå som att du gör YouTube för att det är kul, liksom. Ja, gud, jag är inte där för att tjäna pengar, att... utan jag är här för combination med liksom alla spelare och få liksom en familj inom min kanal, liksom. Det är det jag strävar för efter. För det märks ju att du verkligen brinner för YouTube. Du pratar ju väldigt gott om det och du tycker ju om att hålla gud, på med det, liksom. Jag... Vissa dagar är det ju bättre att spela in och vissa dagar känner jag så här, nja, jag tar en paus. Nu är det mycket, det är och det förstår ju liksom mina läsare. Jag skriver ju det gärna på typ Instagram, du, det kommer inte komma upp någon video idag. Eller så skriver jag liksom någon annanstans. Eller gör jag liksom, jag gör ju en sån liksom typ kort labelingshäng där jag gör en uppdatering på liksom, nej men idag kommer inte komma någon video på den här veckan för att det är så här, det här ligger till. Så jag uppdaterar alltid mina läsare och följare hela tiden. Men det är bra. Mm. Och det är det folk tycker om. Det förstår jag. Men jag kan tänka mig att det blir lite press. Att man kan känna lite press. Typ som du sa där. Att när du har mycket i ditt privata liv. Liksom. Ja. Att det ibland kan vara lite. Gå lite upp och ner. Ja, gud ja. Det är lite upp och ner. Men just nu är det bra. Och det är jag glad för. Ja. Jag har världens bästa klubb som jag äger också. Och ni är så omtänksamma så att jag bara... Typ sakna er när jag inte har pratat med er. Den är fantastisk, är den. Ja, gud ja. Nej, men alltså det är så här. Jag får jag inte prata med er på det som ett bra tag. Så typ sakna er. Det är liksom ja, men det gör jag med. Gud alltså, det känns tok. Man måste väl prata en gång om dagen nästan. Alltså. Ja, man gud ja. Det blir... Annars saknar jag för mycket. Ska vi försöka ta färjan över till Fort Pinta, tänkte jag. Ja, det kan vi göra. Spara vi lite chillings, tänkte jag. Mm. Nu ska inte jag göra en klassiker när jag springer och hamnar i plurret. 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 Åh, hon ska också ta. Bada nu. Oh. Hon tänkte Koppis. Samma sak som vi. Kul. Tjo. Tjo. Alltså stegringen på den här hästen. Ja, den där, den bara... Hon har verkligen gått in, all in på gult. Undrar om det är hennes favoritfärg. Antalet. Jättegullig. Ja, men verkligen. En charmig outfit. Ja, men alltså det är lite det här... Beroende på hur YouTube, om de har problem med sändningsfunktionen så tar det längre tid. Men just video som är rätt långa tar... ruskigt lång tid på sig att komma upp. Så då får man ju sitta man där också. Liksom. Mm. Vad är det pinsammaste som har hänt dig? ja. Pinsammaste som har hänt. Alltså jag är inte en sån här människa som skäms direkt sådär. Jag... Nej. Så känns det ju så där. Men visst, man har ju varit med om saker. Ja, gud ja. Man har verkligen känt att nej, fan, varför sa jag så? Eller varför gjorde jag så här? Alltså, pinsammaste...
Jaha, alltså det händer ju grejer liksom när man går i skolan och sådär, men det är inte liksom pinsamt pinsamt typ. Nu är vi båten här. Nu är vi Eller båten färjan. här. Den lila. Är den lila eller är den rosa? Vi kan säga att den är rosa lila. Ja, den är Så typ gör vi det rosa lila. enkelt Jag får för inte oss. ens. Jag vet liksom inte ens. Pinsammaste. Alltså den är Gud, svår. den är jättesvår. Pinsammaste som har hänt i mitt liv. Alltså det är inte något pinsamt, men när jag väl var på tävling förr, när jag Ja. var yngre, så tävlade jag i. Alltså vi har ju bara islandshästar, så jag har ju tävlat islandshästtävlingar och då tävlar man med gångarter och sådär. Och då var jag på en tävling, skulle stå, liksom man står och väntar på att det är sin tur liksom, då står man i sin collecten ring, typ ringen innan man ska gå in på tävlingen liksom, och då kan man liksom hoppa av sin häst om man vill eller sådär. Då stod jag där och liksom så här, och så gick jag in och skulle tävla och sen när man väl skulle gå ut därifrån så kan man ju hoppa av och liksom, ja men sträcka på benen när man är klar. Och då stod jag bredvid Vinurs, min häst som heter Vinur. Hans pappa stod jag bredvid. Så vi stod bredvid hans pappa. Alltså hans pappa Jaha. heter Smäri. Ja. Eller Smari, beroende på hur man vill uttala det, men det heter ju Smäri om det är på isländska. Så vi stod ju bredvid varandra och de är ju jävligt lika varandra, alltså de är ju kopior. Alltså det var ju lite roligt ändå. Jämfört För då, ja. att, jag måste på klockan, pant som står väldigt konstigt till här. Jag med. Här Aj! borta. Oj. Stopp! Hästis! Inte in dit. Nu ska vi se. Så, inte ner Nej, plurret. tack. Alltså det var ju lite roligt för att jag tror att jag skulle gå och hämta Vinurs pass. För veterinären Ja. skulle typ kolla till, liksom, ja. Typ göra någonting med det. Och så skulle jag gå iväg med honom då. Men jag tog inte Vinur, jag tog Smär istället. Och trodde det var min häst. Så jag kom ju Nej, liksom. Ja, alltså det var jätteroligt. Mamma bara, alltså jag gick en bra bit innan Vinur började skrika. Och bara hallå. Det var liksom inte, för mamma bara hallå, ursäkta mig, men du har inte din häst. Titta under, för Vinur är kastrerad. Och är man kastrerad så tar de ju bort pungkulorna på hästen. Och Smärre är ju inte kastrerad, han är ju hingst. Så att det roligaste var ju att jag var tvungen att kolla under hästen och bara. Var tvungen att gå tillbaka och bara här, där har du din häst. Förlåt, jag tog fel häst. Sorry! Så vi alla började liksom garva, för hon stod ju där utan Ja. sin häst och bara hallå? Nej, men gud. Så det var ju lite sådär, alltså det var inte pinsamt, men man kände sig ändå lite korkad. Ja, gud vad Men fan. alltså Jag de var synd ju om liksom, min häst. just då, för det var under vinterhalvåret och innan liksom snön kom så tävlade vi, innan liksom de stänger av för vintern och sådär. Och då var de väldigt, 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 väldigt lika, så att jag råkade ta fel häst. Ja, då blir de som fluffisar. Ja, och de är liksom väldigt lika även på sommaren också, så att jag bara, Men förlåt. det är en sån där rolig sak som man skrattar åt sen liksom. Ja, Men som gud man tycker ja. kanske är lite såhär, nej men gud, varför gjorde jag så? Ja, för det, alltså, jag Just i den märkte ju inte av situationen där. det. Och det är liksom så här, han hade ju ändå ett stångbett på sig. Min häst hade ju en vanlig liksom bett. Jag märkte inte av det, utan jag tänkte bara på färgen. Det måste vara så nervös Ja, gud, man är jättenervös tävlingen på det så att där. du tänkte inte på det. Och vi nu bara, hallå, mamma! Så det Ja. var lite kul. Det är väl typ det pinsammaste som har hänt mig egentligen. Sen har det ju hänt mycket grejer på skoltid och sådär, men det är ingenting man typ kommer Aj. ihåg nu. Aj, jag kan tyvärr inte komma på någonting. Det är väl typ när man har varit ute och druckit liksom. Ja, gud ja. Och man har druckit lite för mycket. Ja, Och sen då händer så. det grejer. Ja, det är Jag typ sådär. Men. relaterar. Vad sa du, Jag Martin? relaterar. Ja, tack! Han Det känns skönt att man inte relaterar. är ensam. Du, absolut inte.
Men det är sånt där som man ser i efterhand. Man bara, nej, vad gjorde jag där? Ja, varför gjorde jag så där? Varför gjorde jag det där? Varför hände det där? Ja, men det är samtidigt, man bara, jag hade kul, jag mådde bra. Ja. Ja. Åh, herre. Man ska bo också. Ja. Man ska leva livet. Precis, man lever bara en gång. Exakt. Vad hände igår? Hon skrivit också. Ja, jag pratade med dig igår. Ja, vi satt och spelade ganska länge. Ja, timmar, gud ja. Vi spelade väldigt länge. Har hon står i blommorna nu då. Hon står i ballongerna som man ser. Ja, men jag såg inget utropstecken. Jag bara, hallå? Oj, där var någon som kom flygandes. Va? Vad hände med mig igår? Ja, vad gjorde du igår? Vad gjorde jag igår? Vad gjorde vi igår, älskling? Ingenting. Inget mer än att vara... Sitta och spela. Spela med Emily. Ja. Det är inte så mycket mer faktiskt. Nej. Nej, det hände inte så jättemycket. Nej, jag åkte ju till stallet sen. Då var jag inne lite och satt och spelade och sen satt jag och kollade på YouTube-videos och sådär. Så satt och planerade om jag skulle spela in och levelingsäng idag eller sådär. Så det blev det också. Bara kul med sällskap. Ja, gud, jag håller med. Mycket roligare än att sitta och spela själv. För då är det liksom såhär, man bara tar typ en tävling och sen bara, nej, jag loggar ut. Så blir det inget roligt längre. Nej, men det blir ju det. Ja, det är mycket roligare än när man är tillsammans. Japp. Det håller jag med om. Gud, nu ska vi se. Där har vi det. Nu ska jag... Ska jag göra det här nu då? Någon gång har fel hand på fel... Hestis, du är snäll nu va? Hur ofta städar du? Hur ofta städar du? Ja. Alltså man försöker ju ändå städa, alltså är det ju stökigt så städar man ju. Mm. Men annars så försöker vi, alltså vi har ju en rutin om att vi städar alltid varje helg. Mm. Så varje helg, alltså antingen lördagen eller söndagar så städar vi för att nästa vecka ska det vara liksom rent igen. Mm. Det är lite så. Ja, det är samma här. Lite, man städar ju egentligen. Alltså på något sätt varje dag. För att det blir ju ändå när man plockar disken. Man tar bort diskar från diskbänken. Man torkar bordet och... Ja, man tar ut sopporna och sådär. Ja, så att man, det är ju en vardag. Men storstädare gör man ju en gång i veckan. Det gör jag med. Ja, gud ja. Det gör man ju. Nej, det behöver man inte. Alla gör ju inte det. Men det är ju inget fel med det heller. Men jag tycker om att göra det. Japp. Nu ska vi se. Ska vi köra lite... Har du låst upp färjan vid Jarlahem, va? Yes! Eller Jordviksstallet? Jag har låst upp allt. Ja, men ska vi köra båten ner till Jarlahem? Aj! Oj. Jag fick ett tvärstopp! Ingen stopp! Du är likadant som mig! Ja. Har ni tagit alla dem? Ja. Nej, vi har inte gjort det. Tar du upp ifrån och ner? Ja, nerifrån upp. Jaha. Nu ska vi se, var går den ifrån? Är det den som går här? Hästen vill inte starta, så nu. Ja, där, den kommer. Nu får du snabbare, till Jarlahem. Nice. Du behövde inte vänta så länge. Vi är på den. Något du borde göra just nu? Nej. Ja, söka jobb. Ja, typ, söka jobb. Söka jobb. Nu ska jag åka linje 2, blåa linjen. Nej, men... Alltså jag älskar att åka... Sitta och spela med dig. Ja, men typ. Göra videon i alla fall. Det är det jag vill göra. Ja. Och sen vad man egentligen måste göra, det är ju en annan... Jag har ju aldrig sett att det har varit en fågel där uppe. Har du sett det? Nej, har du inte? Nej. Ja, ja. Det är där vid Sydhoven också när man åker. Eller inte vid Sydhoven, det vet jag. Alltså, men här är Fort Pinta i alla fall. Det bästa Starship har gjort är att det kostar ingenting att åka färja. Det är det bästa. Men jag glömmer bort de här färjelederna. Ja, gud ja. Nu tänker jag så här, nu kör vi så att vi liksom
spara pengar. Enkelt. Ja, det är mysigt att åka båt. Ja. Nej, men alltså det man borde göra egentligen nu, det är ju söka jobb. Typ, ja, Typ. söka jobb hela tiden, men det går ju inte att söka hela tiden. Nej, gud nej, det blir tråkigt i längden. Ja, alltså man måste ju hålla koll, men det är ju ofta samma saker som är uppe och sen ibland kommer det ju ut och lite sånt där. Nej, jag vet inte. Nu ska vi Jag bara se. sa det. Ska jag göra sådär? Då ska vi se om det har hänt någonting annat. Åh, det har kommit en till där. Nu ska vi se. Gud, vad Hallå? lång tid det kändes som att det tog. Ja, jag bara hallå? Fastnade vi här nu eller? Vart vill du börja? Jordviksstallet. Jag tänker att man kan börja där vid gubben där nere, i stora ridbanan. Ja, Arenan han typ. där. Mark. Eller vad han Nej, just det, heter. Mark heter han ja. Marki. Nu ska vi se. Röker eller snusar du? Nej. Nej, här också. Det gjorde jag förr. Men inte nu. Det har jag slutat med. Nej. Jag har inte gjort. Jag har väl feströkt någon gång, men Ja, inte mer feströk än gör man så. ju. Men... Jag tycker inte om, alltså jag tycker inte om det. Alltså jag puffrökt alltså. Det Puffra du går inte själv, Gertraff. ner i mina lungor. Alltså det gör så ont. Det gör jätteont att andas in den där. Konstiga Tycker röken. jag. Det gör Ja. jätteont ner i lungorna. Det blir sån jävla Ja, men det smärta. är ju Det klarar bra inte jag. att vi inte snusar. Det kostar bara pengar. Ja, nej. Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Lägger dem hellre på Snarstable. Ja, typ. Vad använder du för inspelningsprogram när du filmar? Ja, alltså jag har ju en MacBook Pro. Så att jag har ju ett inspelningsprogram som ligger redan inne i min dator. Så jag har ju liksom, jag behöver inte ladda ner. Jag kan ju ladda ner OBS sen. Om jag ska göra livestream. Det kommer. Jag ska bara försöka få in datorn så att den inte låter. För då stör den hela videon. När jag spelar in. Och det går inte. Så vi får se när mina livestream kommer igång igen. Jag ska försöka få det. Det kanske blir nästa år. Jag vet inte. Men jag vet inte vad inspelningsprogrammet heter. Nej, det Eskil? vet jag inte. Vad heter inspelningsprogrammet som jag spelar in på? Det borde ju du ha på Fan, din jag tror dator. den heter. Jag kan ju inte Mac. Aj. Jag är Windows-dator. Ja, du har Windows, ja. Och en PC. Du borde ju ha den. Eller är det bara jag som har den? Nu kan inte jag sitta och... Jag tror inte att min... Han har ju en MacBook Air. Jag kan se när jag Här blir har... mörkt. Ja, där blev det mörkt, kolsvart. Nu gick jag in i mörkret. Vattnade framför ögonen på en. Ja, men typ. Otrevligt. Oh! Så där ja. Lite häst. Jag kan kolla när jag har gjort klart den här. Blä! Vad heter det? Tävlingen? Hjärnsläpp i huvudet alltså. Den heter ju någonting. Alltså jag har ju... Det är det som är det bra med den här laptopen. Det är att det finns liksom ett program i datorn redan. Ja, så jäkla skönt alltså. Den Slippa he... tänka på det. Ja, den he... Nu kan jag inte ens se för att... Quick time player. Quick time player heter mitt, inte redigeringsprogram, utan Men den mitt... är ju redan Men det kanske är installerad någonting man på datorn. laddar ner då? Nej, Nej, den det, finns om... redan klar i datorn. den är Ja, redan den är det. klar. Men du kan inte ladda ner den, Martin. Jo, jag har den också. Han har Ja, den du har också. också den. Ja, Okej. den är färdig i datorn redan, så det är Apples egna. Gud, vad skönt. Det är Ja. jätteskönt. Man inte behöver ladda ner massor med program och slösa pengar på det liksom. Ja, men verkligen. Så det är det jag spelar in just nu. Och då kan man spela in så att man har, som jag har, hela skärmen. Man spelar in, man trycker på vissa grejer och så står det liksom olika, liksom halvskärm eller helskärm och jag har ju helskärm. Så att jag spelar in hela. Och sen bara spela in och så får jag liksom upp hur mycket gigabyte den lagrar och sen liksom hur länge jag liksom har spelat in, står det här på displayen. Och just nu har vi spelat in i 1 timme och 4 minuter. Så Har vi gud vad spelat sjukt. in?
Och den har snart 30, den är på 29,06 gigabyte. Jag har ju inget utrymme i datorn, men den sparas i alla fall på skrivbordet. Så att det är ju skönt det. Tog den första tävlingen? Nej, jag tog andra, jag tog elit. Ja, du tog den där, ja. Okej, okay. Då tycker... behöver jag inte galoppera långsamt här och vänta på dig. Oj. Tänkte bara, du kommer inte bandy snart. Jo då, jag tycker inte om den första, utan jag tar alltid elittävlingen först och sen tar jag den andra. Det är så jag rullar. Det gör du rätt, gumman. Ja, ja. Ja. Oh, hopp. Så det är det jag spelar in på i alla fall just nu. Dock hade jag inte en aning om jag hade haft en PC eller en Windows, vad jag hade haft för program då. Det vet inte jag, för jag vet inte ens om någon funkar. Så. Nej, jag vet inte ens om det finns något. Jag håller inte på med YouTube. Men då är det nog OB Nordic, eller vad heter det? Ja, OBS finns ju också. Ja, OB Nordic finns också. Ja, jag tror det är det som gäller då. Men det kanske finns något i datorn, jag vet inte. Jag har inte tagit reda på det, för att... Den här kostar ju däremot inte, för eftersom att den redan finns i datorn. Mm. Nu ska vi se. Vad löste du? Va? Ska det stå slös? Det står... Vad löste du när du... Ja, vad läste du när du var yngre? Ja... Är det någon böcker då, eller? Ja, vad läste du... När du var yngre, så vad läste du för böcker? Mm. För det vad står läste löste, men vad löste du när du var yngre? Alltså det ska säkert vara, vad läste du när du var yngre? Tror jag. Alltså jag läste väldigt mycket, du vet de här Sigge-böckerna? Ja, de läste jag också. Ja, de läste jag väldigt mycket när jag var yngre. Mycket och sen Sigge-böcker. Vitnos. Ja, den med. De är också, ja den med, det var det första som kom på. Ja, Vitnos och Sigge. Ja. Läste jag väldigt mycket när jag var yngre, liksom runt typ 10-12 typ. Mm. Och sen Mulle, de här är Mulle. Skallegänget på Tuva eller vad det hette. Ja. Gud, det var ju också jättebra. Du är ju född på 90-talet. Men det är ju serietidningar, men... Du och jag är född på 90-talet, så nu är det mycket samma liksom. Det ska gudarna veta. Ja. 90-talister, vet du. 95 och 96. Det är bra att vi har läst precis samma. Det är lite så här. Men jag älskar Sigge-böckerna. Jag har ju dem kvar någonstans. Jag har en kvar, vet jag. Ja. Men jag vet inte vad den är. Den är någonstans nedpackad. Om den inte är kvar hemma hos mamma och pappa, det vet jag. Du läser den inte för Martin varje kväll. Oj. Han får gå och lägga sig utan natt. Ja, nattboken. Utan någon nattberättelse. Den här är ju lite så här typ följ... Alltså jag vet inte om man ska säga följfråga, men är du lycklig? Ja, jag är jättelycklig. Mm, jag med. Jag är också väldigt lycklig. Jag är lycklig eftersom att jag har gift mig. Så det vet ni. Den finns också ute på YouTube faktiskt. Alltså, så fin video. Ja, alltså jag kände ut tårarna kom. Jag bara, det är så bedövande. Jag tyckte det var så fin. Det var jätteväl gjort den videon alltså. Ja. Och så låtarna du valde. Ja, jag var tvungen att liksom typ googla fram hur jag skulle liksom få fram de låtarna liksom. Nej, men jag är jättelycklig. Jag har gift mig världens bästa. Inte lycklig? Ja, jag är jättelycklig. Ja, han är jättelycklig. Han vågar inte säga något annat. Nej, typ. Då får du sluta nu. Johan. Åh, oh, gud. Den här är ju lite... tänka, typ. När blir du arg? Oj, jag blir väldigt sällan arg. Faktiskt. Alltså, jag blir ju heller inte arg. Alltså, jag blir ju arg och irriterad om jag inte får dricka mitt morgonkaffe. Det är typ det enda, liksom. Nej, det är det. Men jag kan bli väldigt, väldigt irriterad och arg och sur när jag har kvinnliga veckan, alltså mensveckan. Menstruationsveckan eller om man nu ska säga. Lingonveckan som alla andra brukar säga. Ja, lingonveckan. Det är typ då jag kan bli irriterad och arg för typ ingenting. Ja, det är typ det för mig också. Det är PMS. Ja, PMS-grejen, ja. Som gäller, ja det kan fan vara jobbigt.
vittnes var ju. Men annars ser det ingenting annat, utan jag blir irriterad och arg om jag inte får mitt morgonkaffe. Har jag inte druckit mitt morgonkaffe, då får jag ju grov ont i huvudet och så blir jag jätteirriterad. Minsta lilla liksom. Så det är väl typ det enda. Har jag inte druckit morgonkaffet, så... Då vill man inte vara med Amanda. Nej, då är det liksom bara du fly. Eller hur, älskling? Mm. Ja. Han har... Han bara nickar, han bara... livrädd. Vittnet. Nej, men alltså då är det liksom håll dig borta liksom. Ska jag hämta dig, då ska du ha kaffe hemma och så. Ja, jag lovar, det fixar jag. Ja, det är bra. Ja, men det var typ det enda. Mm. Alltså det är svårt att läsa kommentarer. Ska jag läsa upp? Men du vet inte vad vi... Arg. Jo, jag vet. Favoritdag på veckan. Favoritdag? Favoritdag på veckan. Fredag. Ja, fredag eller lördag. Ja, yes. Gud ja. Söndagar och måndagar är ingen bra. Hallå, häst. Nu ska vi se. Ångrar du något du gjort i livet? Ja, alltså jag har ju ångrat att jag varit tillsammans med idioter. Typ. Det har jag ångrat. Men det är ju inget du kan hjälpa. Nej, jag visste inte att han var typ psykopat. Nej, alltså det brukar ju vara så. Nej, vet du, det jag ångrat. Mm. I mitt liv. Jo, det är klart det finns saker som man ångrat i livet. Man är ju inte mer än människa liksom. Nej. Duktig, du klarade det. Vad ångrar du då, Emily? Men jag var ångrar jag, det är ju just det jag försökte fundera fram. Jag vet inte faktiskt. Men jag... Det är ju klart att man har, men jag kan inte komma på så här på rak arm vad det är. Nej, man men, kommer alltid på efterhand. Mm. Aj. Oj. Ja. Kan tänka. Du är så full av lycka nu, så det är så här. Största rädslan i livet. Bli enka. Bli enka. Bli enka. Att min man ska dö för mig. Mm. Eller att mina föräldrar dör. Utan att jag vet om det liksom. De kommer ju dö, men... Ja, men det är typ det. Att man är rädd att förlora... Ja, förlora med så människor. Någon från sin familj och... Ja, gud. Även djur och sånt där. Mm. Det är ju det värsta. När någon försvinner ur ens liv. Nu är party level 11. Frågan är om jag ska byta häst. Jag har så många hästar att byta. Du då, Emily? Ja, du har väl ännu... Ja, men jag håller med Amanda där. Mm. Att någon nära anhörig skulle dö. Som betyder väldigt mycket för en. Och då gäller det både djur och människor. Jag ringde hem för att byta. Någon skulle bli, om någon skulle bli sjuk, det är också fruktansvärt. Jag hamnade i cancer. Så jag har ju haft en... Jag har ju en faster som har haft bröstcancer. Jag var... orolig och rädd att hon faktiskt skulle missa livet, men hon klarade sig faktiskt. Hon blev fri från sin bröstcancer, så det är jag glad för. Ja, hur det där, det är ju en för helvetes sjukdom alltså. Ja, usch. Gud, ja, för fan. Vad ska du säga? Sista frågan, vad gjorde du innan du började spela in? Eller ni? Ja, innan förberedde mig. Jag var ute och gick i skogen. Ja, eller du var ute och gick då. Ja, jag hade du missat i skogen, ja. Vad ska man ta för häst? Jag kan hjälpa till. Bjud in mig. Bjud in. Och nu är vi i samma grupp, så nu blir det enkelt. Men det kommer inte någon in. Nej. Tack, tack. Tack. Där kommer jag. Vem där? Vem där? Välkommen. Jag kan ju inte se vilken level dina hästar är, va? Han är ju level 11 här, party. Hade du några level 1 hästar? Ja, Old Chocolate är level 2. Mm. Sun, fiskhästen, är i level 1. Magic Blue är i level 1. Rocky är level 2. Love är i level 2. Och Midnight är i level 1.
Midnight är här. Men då tycker jag att du ska ta någon av level 2-orna. Level 2-orna? Ja. Då är det Love, Rocky eller Old Chocolate. Old Chocolate. Old Chocolate. Yeah. Han är färdigklädd och allting, han är redo. Han är färdigklädd, det är bara jag som ska byta outfit, eller byta utrustning på mig själv. Jag kan inte ha en blå utrustning på mig själv och se han typ. Det går, men frågan är om det är det du vill. Nja, varför ser min ryggsäck så kaosartat ut? Nu kommer det roliga. Vi tar den. Oj, du ska inte ligga där. Så. Klappat är klart. Fort. Nu ska vi se att du har... Fort ska det gå. Ja, du har faktiskt... Nej, men det var alla frågorna idag. Nice! Jo! Nu! Det är fan 2 till eller 3. Hon som skrev här på som faktiskt skrev kommentarerna på min förra video, onsdagsuppdateringen när SSO fyllde 11 år. Frågor till Leveling Seng. Nice, vad var det för frågor då? Det är, vad gör du när du inte spelar SSO? Och spelar in videos. Så vad gör du när du inte spelar SSO? Och vad gör du när du inte spelar in videos? Så det är 2 frågor i 1 liksom. Mm. Det är det som har. Vad gör du när du inte spelar SSO? Ja. Vad jag inte gör? Jag plockar hemma... Vi tar dem här. Ja, vi kan ta dem. Jag plockar hemma. Alltså hemma liksom städar. Eller så kollar jag YouTube typ. Eller ut och går. Eller prata med klubben bara är liksom och hänger. Kan man också göra. Vad gör du när du inte spelar SSO? Ja, vad gör jag när jag inte spelar SSO? SSO? Nej, men det är SSO! vad gör jag? Ett liv utanför det. Har jag verkligen det? Men nu har jag fastnat. Ja, nu har du verkligen fastnat. Såg det. Fy, dumhäst. Dumhäst, schysst. Nej, men jag umgås med min familj, mina vänner, mina djur. Eller hjälper till med, i stallet tillsammans med min farmor och rider lite där. Och, hjälper min mamma att handla ibland. Och, Min mamma. Ja, nej, men det är väl typ det. Ja, alltså man har ett privatliv liksom ja, utanför, men man är såhär, har jag verkligen det? Nej, har jag verkligen det? Jag hoppas jag. Verkligen att det är SSO. Ja, nej, men man umgås med sin familj. Ja, man umgås liksom med familj och vänner. Nu ska vi se, vad fan ska den, och jag fick den där kontrollen, kors i taket. Och vad gör du när du... Nu kan jag inte ens se och springa samtidigt. Vad gör du när du spelar SSO? Nej, vad gör du när du inte spelar in videos? Ja, vad gör du, mamma? Ja. Vi brukar ju lämna på som vanligt lite stjärnor och... Precis. Om de är när det är SSO. Ja, alltså. Nu står liksom, vad gör du när du inte spelar SSO och vad gör du när du inte spelar in videos? Jag hänger med klubben och spelar SSO. Och hänger med min man. Helt enkelt. Med din man. Med min man. Jag tänkte att jag skulle svara, men det gick inte för globala är ju stängd där. Vi är utanför globala zon. Ajda. Nej, men vad gör du när du liksom... Ja, alltså du spelar ju inte in några videos, men... Nej, jag gör ju inte det.
Ja, men det är ju det jag sa, precis. Man umgås med släkt och vänner. Och liksom klubben. Prata mer, snappa mer, kolla på serier kanske. Och kolla YouTube. Man är ju inte alltid iväg, så att säga. Man är ju mycket Nej, hemma. Man är ju inte det. Nu ska vi säga, oh, jag hör ju... Sen, man sitter ju mycket och spelar, det gör man ju. Ja, gud ja. Man gör ju det. Ah, jag gick förbi. Åh, det var en blomma där. Jag tog blomman istället för kontrollen. Ja, snyggt. Sen är jag bra. Åh nej, jag har alla längst bort sen. Få en blomma på köpet. Jag får en blomma. Nej, jag ska inte ha blommor. Ah, jag är klar med fara. Oh, paniken inom mig. Paniken, jag ska ta ha med blomman. Åh, gud vilken panik. Det är ju bara sälja den eller kasta den, men... Ja, det är svårt att komma ur de där vanorna. Se, jag har fullt med blommor här i min väska. Åh, dumhuvud Emily. Dumskalle. Ja, dumskalle, tack, tack. Alla dum. Åh, figger och kämpa om. Det är min. Det får vi vara med på, det är roligt. Ja, ja, det är roligt. Nu ska vi se, vad har vi sista? Vi har den där. Hårboll. Och när började, den har vi ju frågat på. När började spela SSO? Den har jag ju frågat. Yes. Den så, har vi svarat på. Ja, den har vi svarat på. Så den är ju längre fram i, eller ja, precis i början. På video, tror jag. Jag har inte riktigt koll på när vi svarade på den, vad? Nej, inte exakta minutslaget. Nej, någonstans. Du som ändå YouTuber, Amanda, du borde ha koll på det där. Ja, men typ. Hoppsan. Oj! Jaha, nej, men jag vill inte. Vadå, oj? Nej, jag tryckte på, jag råkade trycka på anslagstavlan. Och så stod det en gruppmedlem är för långt bort. Och sen alla medlemmar i gruppen måste vara i närheten och startpositionen för att kunna starta tävlingen. Du bara, aj då. Nej, det vill jag inte. Jag har ingen lust med orientering. Nej, inte igen. Jag är på väg tillbaka. Det är lika hemskt som det var när man gick i skolan. Ja, gud, jag fy satan. Jag sprang bort liksom. Jag hamnade ju någon annanstans. Ja, men gud. Och det var ju alltid fult väder också. Ja, gud, ja. De tog alltid det liksom. Åskoväder och man bara... Ja, man bara, snälla, nej. Kan ni ställa in och bara kläder efter väder? Man bara, nej, tack. Jag hatar det ordet. Tyst på den. Jag hatar det ordet. Alltså, när lärarna sa så, jag bara, nej. Kläder efter väder. Det är inte så att man bryr sig. Nej, inte riktigt. Och sen man tvingades vara ute på rasterna. Man bara satt där helt deprimerad ute i regnet. Och väl lärarna satt och åt sina kakor i fikarummet. Liksom, och tittade ut på de sorgsna barnen. Man satt och bara, gud, det är kallt. Ja, typ. Har vi någon pant här, tror jag. Inte idag. Du bara, jag vill ha pant. Där, jag fick en pant i pantis. Åh! Weep. Aj. Ute. Men ska vi göra springa till Valladella sjö? Ja. Jag vet inte, eller ska du avsluta videon? Vi kanske har svarat på alla frågor. Nej, ja, jag gör ju, det är ju levlingssäng, så jag gör ju hela. Jaha. Vi ska göra hela kartan. Oj. Ja, jag ska ju iväg vid, jag ska till stallet vid 7:30. Ja. Så jag måste ju dra typ kvart över eller någonting. Ja, men du kan ju fortsätta ändå. Men vi kan ju köra så här, vi tar Nu heter det. Vi tar Valledalsjön och sen tar vi Figurokämpet. Så kan vi avsluta där. Ja, men du får fortsätta om du vill. Nej. Liksom, för mig spelar det ingen roll. Nej, men vi gör för då blir det ett bra avslut liksom. Ja, vi har liksom, det bestämmer. Vi kör så. Valledalsjön, Valledalsjön, nu då. Nu är jag helt trött i huvudet. Valledalsjön, Figurokämp, avsluta. Och sen liksom... Kan vi fortsätta? För det får inte bli för långt, för då... Hoppsa. Den där såg inte jag. Åh, du såg inte fejla, va? Nej, jag såg inte fejla. Åh, gött. Nej. Ingen av dina följare får se mina fails. Ja, men typ. Nej, för den blir... Alltså, blir den för lång så kan den ta jättelång tid innan den kommer upp. Och vi är på YouTube liksom. Aj, jag gjorde en fail där jag med. Hoppsa. Att man inte ensam. Oj. Men gud, alltså den här födelsedagstanten, hon står överallt här. Nej men.
Ser du, det står den här också. Ja, men det är att... Det är väl ingen födelsedagstävling här? Jo, det är ju, de är ju överallt. Ibland, de är överallt? Ja, jaha, det var ju jag trodde de var typ Silverglade och Marland. Och... Nej, de står lite överallt liksom. Och så hoppas ju den här tävlingen till och från varje dag. Kul. Så vi får ju se vad den är imorgon. Typ. Hepp! Heppi deppi deppi. Oi. Aj. Åh oh, gud, du bara flög iväg. Du typ stannade upp och sen bara... Mum! Rise over! Rise over som jag fick på Snap. När du liksom... Ja, rise over! Jag bara... Huh? Det var gamla raven. Jäkta vad snabb den är alltså. Ja, gud ja. Aj, jag fick en tvärstopp. Aj. Åh, hästis, kom igen. Så ja. Nej, men alltså det roligaste verkligen när jag väl vaknade bara... Anders, dags att vakna nu! Ja. Oh, 5 minuter. Jag var så sugen på att spela och jag kände jag vill inte spela själv. Här ligger jag och sover. Men ska vi... Det är 5 minuter kvar. Mm. Jag kommer inte hinna den andra för jag har en level 2. Nej, jag tror det är lite risky va? Ja, det är ju det. Jag tänker att man kan springa till Figaro. Eller jag tänkte göra det i alla fall. Du springer, jag åker. Jag kör alltså. Racerbilar. Du springer, jag åker. Jag har en level 2 häst. Jag tänkte ta risken typ. I'm a runny. Nej, vi kör. Spring, spring, spring. Hästis. Wee! Jag åker till Figaro, jag med. Ja. Det blir så ensamt att springa själv. Du bara, då. Jag vågar inte, det börjar bli kväll. Det börjar bli kväll. Jag bor där bara kväll. Hoppas du mår bra. Ja, jag mår superbra. Mår du bra? Ja då, jag mår så bra så. Ja, men det är bra. Ja, just det, lämna grupp. Kul med det. Ja, just det, tack. Allt den där, lämna grupp. Det där är grupp. Så jobbigt. Ja, gud, jag man glömmer flera bort. Flera gånger att jag bara står där som ett fån, du vet. Jag bara, va? Jag kommer inte med i någon grupp och så ser jag att alla andra springer iväg. Man bara, åh nej. Du bara, oh no. Ja, alltså det har hänt mig så många gånger. Alldeles för många gånger. Ja, gud, ja. Man lär sig aldrig. Nej, men jag gör ju inte det. Tack så mycket, jag vill gärna vara med i köpet. Jag vill vara med. Tittar du? Oj. Oj, då. Stopy, stopy. Det var ändå en hel del här. Ja, verkligen. Kul. Åh, oh, gud. Vad ska jag göra? Lycka till. Lala. Oj! Oj! Hon bara, shit, det var någon som skrev. Jag måste svara. Tvärs. Stopp! Nej. Men gud vad det är. Min häst bara... Det är en liten paintess. Det är väl en gammal paintess. Tror det. Inspektera. Nu ska vi se. Inspektera. Ja, åh, hon har... Hästen är jättelös. Ja. Och inte lätt om man inte har stalltjänst. Ja, gud, när man inte har råd. Maja gör ett dåligt jobb. Ja. Min häst spelar väl elva på det här, det känns jätteskönt. Min är level 3. Det går i alla fall framåt. Ja. Oop, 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 oop. Där var en klubb. Såg jag. Åh, var det någon som hade tårthatten? Jag gick med i en Facebookgrupp idag med Star Stable. Aha. På Facebook, sa jag det. Jag vet inte om jag sa Facebook. Nå, Facebookgrupp, vad heter de? Ja, men vad heter den? SSO SV tror jag. Oj, nu gick in på Discord. Det var lite kul att se, men läs reglerna. Det är väldigt mycket regler. Åh oh, gud. Så det gäller ju verkligen. SSO... Jag tänkte att det kan vara kul om man vill träffa folk och typ spela med dem. Oh. Det har ju er, som tur var. Men det hade... Man kan skriva typ att man söker till klubben eller något sånt där. Men det är ju... Vad heter den? SSO... Star Stable SV heter den. Star...
Det var lite roligt faktiskt. Det var några som skrev, frågade om hjälp och folk som söker klubbar och alltså det enda jag lite allt möjligt. Folk att spela med. Det enda jag får upp det är aha, en grupp. Star Stable SV, Star Stable SV Spoiler. Ja, det är 2,6 medlemmar i den. Ja, 2,6 tusen. Mm. Väntande. Sen får man svara på lite frågor. Åh, herregud. Vilken server du är på, vad det heter och hur gammal du är. Holy crap. Det var faktiskt väldigt roligt. Eller, jag var inne och kollade lite fort. Mm-hmm. Tänkte att det var kul att lära känna nytt folk. Här har man fått en... Ja, det är hon som stegrar. Hon vill bli min vän. Okej, visst. Absolut. Gullis. Går bra. Vad heter du i spelet? Ja. Vad heter jag? Svara på det där när vi väl har kämpat. Vandra skopi. Och fila! Gud. Sättet man fick med det här lila, det var väldigt fint faktiskt. Ja, gud ja. Hej, hej. Cute winner. Vet du det? Jaha, där ja, är cute hon. Cute winner. Klubb. Åh, här är det som ställer sig i dig. Ja, hur fan är det? Men hon gick inte med i samma grupp. Åh, vi hamnade i grupp 2 istället för grupp 1. Men gud, ska inte hon vara med? Jo. Oh. Rosalie. Nej, hon sprang ju utanför. Ja, fick inte vara med. Då hamnar man utanför så blir man ju typ diskad, tror jag. Hon sprang inte, eller? Nej, hon är med ändå. Sen springer hon och bara, bye bye, jag startar, jag vinner det här. Ja, hon kan ju ha en sån här bugg. Att hon spelar, alltså hon startar, men... Ja, jag högsta kommer ju... komma sist, tror jag. Eld i baken, som du brukar säga. Eld i röven! Oj, aj, jag startar... Spring då, häst. Inte... Oj! Spring, där du är level 3. Åh, det var en panta jag ville ta. Den legendaren du är. Ja, gud, när man ser en pant, man blir ju helt distraherad av det. Men man blir helt skadad. Det gick bra. Nej, det gick bra. Ja, men jag överlevde smällen. Oj. Vi överlever smällen. Du ligger tvåa. Oh, ja. Herregud. Då kraschade jag nästan in i ett träd. Men det blev ju inget tvärnit. Hästen fortsatte att springa. Nu känner jag ju press på att få att det sa så. Nu är det ju trea för fasiken. Ja, jag vet. Förstår ingenting. Gud, vad sjukt. Du hade level 3 häst ju. Ja, jag är trea här. Tre häst, trea. Good job, hörru. Det är du. Vill man inte fila på de här heller? Rosalie, hon har inte kommit här framför mig. Jag vet inte ens vad hon har för häst. Nu tar du min plats, Samantha. Ja, då. Ja. Fan, ska ja, level... det förtjänar du. En level 3 häst kom tvåa. Ja, det är det. Det är fan sjukt. Det är det. Good job, min häst du. Är level 3, jag kom tvåa. 11 häst. Herregud, vad hände? Ja, är den här snabbis eller? Den har snabbhet 13. Kämpesten. Duktig häst. Oj! Herre, hopp, hopp, hopp. Jag vill klappa min häst. Oj! Förlåt att jag styr in i trädet. Förlåt att jag styr in i trädet. Vad heter du i spelet? Jag heter Hailey... Harley, nu du! En till, Harley. Jag tänkte fråga nu. Harley Davidson. Då blir det en Marley och en Harley. Harley och... en mobil. Nej.
Inte i där. Nightstorm. Ja, vart vill du... Var ska vi stå? Ja, det får du bestämma. Något ställe att stå på. Tänkte vi kan väl bara stå här. Det blir mysigt att ha... Det där lilla i bakgrunden bara. Ja. Behöver inte vara så mycket. Nej, men precis. Nu ska vi se. Oh. Nu ska vi ta en... Ah, Anna, inte gå. Står stilla häst. Plats. Nej, hästis, titta upp. Jag ska ta mina petitbild. Upp och stå. Men kan de stå still? Åh, oh, det blev typ bra. Du tittar tillbaka till horisonten. Du bara, hör. Det är som vanligt, man är lite efter. Ja, man är lite efter, ja. Nej, men du, det där går inte. Vi springer upp för att nu har vi spelare i bakgrunden. Så döljer jag ändå, även dig. Ja, just det, du döljer ju mig också, ja. Men vi kan ju stå här uppe. Ja, det hade ju varit skönt att haft en sån funktion. Ja, gud ja. Oj då, vänta. Nu är det backigt här. Nu är det backigt här. Största det är väldigt backigt. Så. Nej, stå still hästen. Nu stå still. Halt! Ja, halt plats. Nu ska man försöka hitta bra... Titta så snart de är. Hur är det hästis? Upp med huvudet. Nej, häst. Sluta med det där. Alltid. Och så ser din hästa jättesur ut. Hon är en diva. Den komiska saken. Så där. Oh. Ja, nej, men det var allting för denna gång. Tack för att jag fick vara med. Det var jättekul. Ja, tack själv. Väldigt trevligt att ha sällskap. Bli mer gånger. Ja, men det var roligt. Det var kul. Ja. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så blir jag jätteglad. Ha det så gott. Hej då. Hej då. Bye bye. Oh, nej. Stopp.